Att generera AI-bilder med chatten på Microsoft Bing är både roligt och enkelt och ibland lite frustrerande. Det är inte alla Microsoft-konton som har den här funktionen, men det är bara att testa för att se om du har den. Jag ser till så att jag är på Bing och jag ser till så att jag är inloggad med mitt konto och sen klickar jag för att gå till funktionen Chat och sen behöver jag bara skriva vad det är för någonting jag vill ha. Jag är lite intresserad av vitaminer just idag så jag tänkte be om det första jag tänker på när jag tänker på vitaminer. Jag är alltid väldigt snäll och artig när jag chattar med en AI bot. Det brukar löna sig. Och så skickar jag min fråga och efter en liten stund får jag veta att Bing tänker försöka och sen visas det en stillbild en stund medan den jobbar på att göra bilden jag önskade. Och här har jag fått fyra bilder att välja mellan och för att nu se de här lite närmare så klickar jag på en bild så får jag upp den förstorad och sen så kan jag stega mig igenom bilderna. Och när jag hittar en bild som jag tycker passar väldigt bra för mitt syfte så högerklickar jag på den och väljer att jag vill spara bild som. Så får jag spara ner den till min dator. Jag tar och stänger förstoringen genom att klicka på krysset uppe i hörnet Bing förstår mig bättre än vad jag förstår mig själv, så nu tycker den att jag kanske skulle vilja ha en bild med en hund som äter broccoli. Men jag tänkte faktiskt att jag skulle försöka gå lite seriösare, så jag ska ta och be om en bild till. Och så tar jag och skickar den frågan. Och där blev det kanske lite mer användbara bilder. Tack så mycket har i botten!